Hur danska försvaret plockar hem sina F-35-or nu när de finns i USA hela vägen hem till Danmark. Det ska vi titta på idag. Jag heter Max Willman, tidigare stridspilot på JAS 39 Gripen och som vanligt. Nu kör vi. Och vill ni köpa en sån här t-shirt eller någon annan av mina fina designs, så har jag precis släppt en webbshop på 9xg.se, 9xg, men mer om det senare. Och de här F-35:orna då, de finns ju på Luke Air Force Base i USA och ska hem till Danmark, och i Danmark så är det då Skrydstrup som är flygbasen som de har framförallt för F-35:or ner mot gränsen till Tyskland. Det är en ganska lång sträcka som ni ser. Google säger att det tar 13 och en halv timme om man åker raka vägen. Nu är det ju så att de här F-35:orna antagligen åker en annan väg, men det kommer vi säkert se i den här filmen som vi reagerar på, som är från danska försvaret. Men Luke Air Force Base, det är där de har utbildning på F-35:or. Själva 35:orna byggs ju i Texas, men basen som de finns på och utbildas på, grundutbildning bland danskar och andra nationer, den är ju i Luke i Arizona, mitt ute i vildmarken. Och om vi tittar lite på Luke Air Force Base, så är det ju hemmahamn så att säga för 56 Fighter Wing. Och de säger det här: we train 75% of the world's F-35 pilots. Det vill säga de största majoriteten av F-35-piloterna utbildas där. Det är så att det inte som i Sverige där vi har ett eget Gripen-träningscenter, utan Danmark bland annat då skickar ju sina piloter för att grundutbildas på F-35 i USA. Partners in training som vi ser här, vi har ju Danmark, vi har Belgien, Norge, Nederländerna, Italien, Singapore. Så att säga, det är många länder som har människor och flygplan också där. Det är inte bara amerikanska utan även andra länder som får placera sina F-35 där. Och tidigare då F-16. Och även instruktörspiloter också. Så du har alltså instruktörspiloter från de här länderna som deltar på den här basen. Precis som Sverige nu när vi börjar flyga vår GTU på Italien nästa år. Då kommer vi också ha instruktörer, som jag har förstått det, som kommer hjälpa till. Så det är ganska så normalt. Och som ni ser här, en ganska så stor bas. En typisk bas i Sverige, jag tror F-17 har ungefär 1000 anställda. Det är ju offentliga siffror som står där, lite drygt. Lite beroende på hur man räknar förstås. Här pratar vi om, ja, ni ser själva. Det är ju 8500 ungefär. Eller 8000 ungefär som arbetar där. Så en stor bas. Med mycket flygplan, mycket flygning. Och eftersom det är Arizona så är det ju naturligtvis fantastiskt bra väder. Två stycken banor. Och ni ser här en rejält stor bas med väldigt torrt väder. Och därför lämpar den sig ju väl för grundläggande utbildning. De har ju en fighter wing då som utbildningsförband. Och den ingår ju då det som kallas Air Education and Training Command. Alltså en egen typ av command som de har som sköter utbildning. F-16, pilot och markpersonal, och F-35A då, inte B och C-varianten, det är på andra ställen. Air Force har ju A-varianten, Navy har ju C-varianten och Marine Corps har ju B-varianten framförallt, och amerikanska flygvapnet. Jag har faktiskt inte koll på exakt var de utbildar någonstans. Men som sagt, de här länderna är där också. Två banor där. Och Skrydstrup, som ju är hemmahamn för danskarna. Ja, den ligger där som vi såg. Ni kan kolla här också. Ungefär 1000, så ungefär motsvarande en svensk flottil, lite mindre än den som var i Luke då, med andra ord. Men vi hoppar över och kollar lite på klippet här och ska vi reagera. Jag tycker det var ganska bra. Där står den så. Den jet som vi ska ha hem till Danmark, L007. Den har fløjet lidt herover på Luke, men jeg bliver gjort klar nu til at kunne tage turen ind over Atlanten. Og så prøver vi at lave ground run her, så vi starter den op, og så tester vi, om alle systemerne virker, som vi skal, og om tingene er klar til afrejse på fredag. Hey, how's it going? How's it going? Good, you? That's great, thank you. All right, awesome. Mit navn er Play, det er mit pilotnavn. Jeg er instruktør her på Luke Air Force Base i Arizona. Mit job er at undervise og lære andre piloter i F-35 og lære at bruge det som kampplatform. Jeg har været cirka 2 år i Arizona. Indtil videre er det en jet, jeg er utrolig glad for at flyve. Jeg er ved at prøve at se, om min gummidrang, den passer mig. Jeg skal have den på, når vi flyver ind over Atlanta her. Precis, och det här isolerdräkt är ju precis som det är
när vi flyger hemma i Sverige och det är kallt i vattnet, eller ja, det behöver inte vara särskilt kallt i vattnet att vi ska använda isolerdräkt. Den här dräkten gör ju att vatten inte kommer åt, så att säga, kroppen, och det gör ju då att du överlever betydligt längre i vatten än du hade gjort annars. Atlanten är ju också generellt sett ganska så kall, så det är ganska rimligt när man ska flyga långa sträckor över hav där det kan ta lång tid innan du blir räddad att ha en gummidräkt. Annars kanske du kan rädda dig ur och ta dig upp i din livbåt eller vad det kan vara, men är du blöt och du är helt stilla, vilket du normalt är då, så fryser du ihjäl helt enkelt. Och det är särskilt då om du inte skulle lyckas komma upp i livbåten, om den skulle gå sönder eller inte. Annars har man ju en livbåt som man tar sig upp i, och där har man även ett kapell som man kan trä över sig så att man blir inte utsatt för regn och vatten och vind på samma sätt. Men då har man den här isolerdräkten och nu ska han pröva ut den. Jag tror inte att de flyger i så mycket isolerdräkt i Arizona, utan det gör de ju här istället när de ska över vatten. Jag misstänker också att han ska pilota flyga isolerdräkt normalt när de är ute och övar sen hemma i Danmark. Det är sådan inte lukar vatten in eller strammar obehagligt på någon som ett måde, för det är sådan den här sörjer för att kroppen den är tör och att man därför alltså inte blir underavkylet, men förhoppningsvis kan fungera innan det kommer någon och samlar in. Hvis det är ute midt på Atlanterhavet, så kan det godt gå ett par dagar. Så se här när de håller på att göra ordning den här. Ja, första plan, hvis det inte är tillfället, så måste man säga, okej, okay, så är det minst värre med flygaren så långt in mot land som överhuvud möjligt, innan man så ska hoppa ut. Och i allra värsta tillfället är att hvis man inte kan bli med flygaren, så är det rätt. Och det här är också någonting som man gör i Sverige när man tillpassar sina isolerdräkter. Det är så halstätningen, och då kan man tänka sig att man vill ha en väldigt tät halstätning såklart, men man vill inte ha så pass tät att det blir obehagligt, att det stramar, att det blir svårt att det kan bli svårt att andas och säga och bli väldigt obehagligt. Så att man vill ha den tät men inte för tät. Så man testar ut den, man testar ut gummitätningarna här. Och då är det ju då en säkerhetsmaterialtekniker, precis som vi ser här, som hjälper dem och klipper bort så att det blir perfekt. Man har ett visst antal rader som man kan klippa bort då, så att den tätar åt tillräckligt mycket. Och vi ska se om vi ser något annat bra klipp här på honom. Vi ska titta på ja, ni ser här nere i botten i alla fall, så finns det en till dragkedja, och den är för att man ska kunna öppna upp och ja, göra sina behov helt enkelt. Och ja, ska man sitta väldigt, väldigt många timmar över Atlanten, då finns det olika typer av system. Amerikanerna har ju system där man kopplar på en tratt så att säga, och sådana här piddle packs som är ja, egentligen så tar de vätskan som kommer då när man gör ifrån sig, och sen så kristalliserar den så att det blir liksom som en hård grej, så att det inte liksom är en påse med massa sånt i, utan det liksom förstenas, och så har man ett annat sådana pack som man kan sätta på efterhand. Eller så får man helt enkelt köra med blöja, och det är det vi har i Sverige då. Ja, vi kör vidare. Att flyget hoppar jag ombord i, och så lander vi här från Luke Air Force Base, så flyger vi ned till Fort Worth i Texas. Och där nere har vi tre nya flyg som nästan kommer av samlebåndet. Så tar vi de fyra flyg vi nu har samlat i Texas, och så med lufttankning flyger vi dem till Azorerna. Och det är en flygtur där tar cirka 8 timmar från Texas till Azorerna, och det kommer till att innebära cirka 8 lufttankningar. På Azorerna där tar vi en dag hvor vi får serviceret flygene, säkrar oss att de är klara till det sista strecket mot Danmark. Och så blir det en riktigt stor upplevelse att komma med de här fyra flyg och flyga in i dansk luftrum och snacka med danskar på radion och fortälla att nu ankommer vi med flygene. Jag glömmer otroligt mycket till det. Så det han förklarar här är hur de ska göra. De ska alltså lyfta över den här danska kärran som ju är då på Luke Air Force Base. Lyfter över den till Fort Worth där man bygger F-35, så det är tre stycken till F-35, så man samlar ihop fyra stycken flygplan. Och så tar man med sig en tanke, och det här är ganska så normalt när man skeppar över Atlanten. Man har alltså en lufttankare med fyra flygplan, och så får de, som man sa här, åtta lufttankningsomgångar. 8 timmar. Och det är ju för att du hela tiden ska ha soppa att gå till reservbas hela tiden, så att du alltid toppar upp. Så att det kommer inte vara så att de tömmer hela flygplanet ner till noll och sen så tankar upp 8 gånger, utan man försöker hela tiden toppa upp så att man alltid har täckt med soppa för att kunna ta sig till en reservbas. Man vill aldrig vara beroende av lufttankning för att ta sig någonstans. Så att det är upptoppningar då 8 stycken gånger. Och som ni såg också på klippet där, så till skillnad från i Sverige där man har så att säga en, nu blir det lite obscena handgester här, en korg och en prob, så kör de här ju det amerikanska flygvapnet style, det vill säga att man har boom operatorn som skickar ner en ja, den här boomen då in i ryggen på flygplanet, precis som på F-16 då, för att fylla upp soppa. Men innan vi hoppar vidare i klippet, så gör mig en tjänst och gilla videon också så vi får lite spridning. Och vill ni
stötta kanalen så kan ni numera också hoppa in på 9xg.se, min nya webbshop. Vi skriver in den igen. 9xg.se som drivs av mig. Vi har lite jul-t-shirts och vi har även en hel del andra t-shirts och hoodies som ni kan kolla på här. Bland annat den som jag har på mig här idag. Det är ju den här, nu kör vi t-shirten. Men det finns massa andra häftiga designer. Så gör mig gärna en tjänst att hoppa in där och köp något kul till jul. Det finns lite jul-t-shirts som sagt också där. Men tillbaks till videon. 120 stycken på basen. Vi är på väg ut på flightline nu. Der holder et mix af danske, amerikanske, hollandske, norske fly herude, og italienske også. Så det er meget specielt at se, når man går på flightline, altså hvordan der bliver det et internationalt miljø. Der er forskellige nationaliteters flag på halerne og flyene herude. Jeg synes jo, de danske er lidt specielle, for vi har faktisk lov til at have farver på vores flag på jetten. Og det er vi egentlig de eneste, der har, eller har valgt at gøre. Så det er en måde, man kan kende de danske fly fra de øvrige landes fly på. Der er faktisk et rødt og hvidt dannebrog på halen af dem. Det är lite speciellt. Och här ser vi ju deras då teckningar. Det vill säga att de har inte bara takskydd. De har till och med dragit ner då här på sidan. Och det är för att solen blir extremt stark. Det här är ju öken. Ni ser bergsöken då. Extremt stark sol. Så att man vill helt enkelt spara på kärnorna genom att parkera dem under de här skydden då. Och ni ser ju hur pass stor flightlinen är här. Det är extremt många F-35 som står här. Och nu är han på väg ut där då. Nu är vi till Lockheed Martin-fabriken. Så man landar, man flyger ner här till Fort Worth. Inte den bästa av landningar där. Nu är vi så kommit till Lockheed Martins produktionslinje och här har vi stående det nyaste danska fly som vi har kommit av produktionslinjen. Det har danska flag på, men det är inte mottaget ännu. Så det är inte som sådan dansk fly ännu, för det har inte gått modtagningskontrollen derhjemme. Och därför ska det här och de två andra som vi har kommit av produktionslinjen flyga som amerikanska piloter hem till Danmark. Och det är någonting som är väldigt viktigt att tills dess att den mottagande nationen har gjort sin mottagningskontroll och sagt kvitterat och säga ja, vi har fått våra grejer, så tillhör de inte Danmark utan de tillhör USA. Och eftersom de tillhör USA så blir det då amerikanska piloter som flyger hem dem till Danmark. Så det blir väl PLA antagligen som gruppchef som leder hem fyrgruppen, men det är spännande då att det är tre amerikanska piloter som flyger hem också. Vi talade om flyget som en arbetsplats och de pligter där påviler piloten i förhåll till vad det var i F-16 eller i andra fly som helhet. Och så selvfølgelig det här att nu kommer den nyaste generations fly till Danmark och han ska bringa det över dammen och landa i Skrydstrup och så kommer det ett nytt kapitel i. Ja. Bygget F-16 har nu det F-35 som ruller igenom här. Så man kan som dansker ikke andet end blive en lille smule imponeret over hele det her setup som er stablet på benene for at understøtte den her produktion. Den her hal er mere end en mil lang, så det er 1,6 km. Og det tager cirka 18 måneder fra den første stump, den ruller ind i den ene ende af halen, og så ruller den ud i den anden ende senere som en fuld færdig flymaskine klar til at tage afsted. Og det er herfra, vi skal samle. Och motsvarande till det här, det har vi ju i Sverige då. Att han blir som dansk blir han stolt eller vad han säger. Men i Sverige så har vi det här själva då, även om det inte är F-35 utan F-39 då. De næste tre fly op, som skal følges sammen med mig hjem til Danmark. Det er ikke kun de danske fly, der bliver produceret her, men mange landes fly bliver produceret her. Der er op til 14 lande, som har valgt, at de vil flyve med F-35. Og siden programmet havde sin start, så er der rullet næsten 1000 fly af produktionslinjen her. Og der er på nuværende tidspunkt uddannet lidt over 2000 piloter og næsten 15.000 teknikere til at klarmelde og servicere flyene. Og det hele har sådan set sin spæde start her. Så det her det er hjertet af F-35-produktionen og F-35-projektet. Som pilot så tænker jeg over, at vi har med en flymaskine at gøre, som bliver produceret i stort antal. For det første så betyder det, at der er mange interessenter med indover, som er interesseret i, at det her projekt bliver til en succes. Det har stor bevågenhed, og det betyder, at der bliver kanaliseret mange ressourcer i det. Og det er alt andet lige rigtig rart at vide, når man sidder som pilot i cockpittet, at der er en stor organisation bag dig, som har sørget for, at det er et sikkert fly at flyve i. Både rent luftdygtighedsmæssigt, men også når du er ude i en operativ situation. Tak, Soka, til Danmark. Då ser ni ISO-dräkt, ni ser armuffarna där. Antingen att han har öppet här är att han inte vill stänga till och börja svettas då. Och sen så mocka kängor ovanpå det och bakom de här mockakängorna så är det ju en isolerstrumpa också. Så att den är ju helt täckande då förutom händer och ansikte. Ja, så det blir det. Och nu är vi nått där till var jag egentligen bara gläder mig till att sätta mig ut i jetten och skåpa gasen fram och ta hjulen i brönden och så kommer jag istället.
så betyder det, at al planlægning den er færdiggjort, og al koordinering den er på plads. Och precis som på 39 då så ser ni att han tar på sig då G-byxorna ovanpå isolerdräkten. Ni ser över magen här på sidan, det syns lite dåligt. Och nu är det egentligen bara nyton. Men ni ser att det går ut lite slangar här, det är ju till för att försörja då, dels antagligen då, jag misstänker att de har det i alla fall, att de kan försörja isolerdräkten med luft, men också att försörja då G-byxorna med luft för att pumpa upp dem om det skulle bli något som behövs. Ja, att man drar G så fyller den upp med lufttryck. Sen har vi också den här blixtlåset, syns lite dåligt här i botten. Det är för att man ska kunna öppna då. Det att få lov att vara den första dansker som flyger ett danskt F-35 till Danmark är en fantastisk uppgift att få som pilot. Det är något jag har glädjat mig riktigt mycket till. Det är ju riktigt många människor som har arbetat med det här projektet hemma i Danmark och som gläder sig till att de här fly, de äntligen kommer hem. Vi har haft flyna i några år på Luke, men det att det kommer hem, var det egentligen hör hem, alltså i Danmark på Skrydstrup, är något som är länge väntat, det är en milepel i programmet. Ja, så att de har haft F-35 år, danska F-35 år fast i då Luke Air Force Base, och nu ska de för första gången hem till Danmark då. Och alla de kollegor som arbetar fram emot det, det byggeri där nu ska färdigt därhemma till att ta emot flygene. Som pilot så leverar jag, kan man säga, den sista bricka i det pusselspel för att vi ska komma vidare med implementering av kampflyget. Så där är många människor där arbetar för att det här kan ske, och där är många människor som glädjer sig till att få det här flyg hem så man kan komma vidare i projektet. Den erkännelse har jag med, så därför tänker jag mycket på de människor som har glädjer sig till att få det här flyget. För mig så är det bara riktigt, riktigt. Det är en dejlig upplevelse att få lov till att rent faktiskt sådan levera det första håndgripliga bevis på att nu är flygande hemma i Danmark. Ja, precis. Det var första delen i den dokumentären där. Och som sagt, ni kan gå in på försvarets YouTube-kanal då, alltså danska försvarets YouTube-kanal. Jag lägger en länk här nere i beskrivningen så kan ni gå in och kolla på den. Och tack så mycket för att ni har stannat hela vägen hit. Gör mig en tjänst på vägen ut. Gilla videon om ni inte redan gjort det. Prenumerera på kanalen. Ni har länkar för hur ni kan ladda ner e-böcker med mera här nere. Ni har min Instagram, ni har min Twitter, X, som vi skriver på ganska mycket. Och som sagt, gör mig en tjänst och gå in på 9xg.se och kolla ut lite cool merch. Så som den här fina t-shirten, och kanske om ni är snabba hinner ni köpa någonting som kommer till jul också. Men det var allt jag hade för den här gången. Till nästa gång, som vanligt, fly safe.